Det är viktigt att komma ihåg att vårda sina naglar och nagelband. Speciellt om du, precis som oss på Elfkontoret, älskar att byta nagellack ofta. Först har vi filat till naglarna så att de fått rätt form. Därefter har vi använt Elfs Nail Block. Med den kan du ta bort ojämna kanter, fila och polera dina naglar så att de blir jämna, blanka och välpolerade. Nourishing Cuticle Pen ger nytt liv till dina spruckna nagelband. Den här smarta pennan gör det enkelt att påföra nageloljan. Den innehåller bland annat avokado och mandelolja samt vitaminer som vårdar och stärker dina naglar. En Cuticle Pusher är ett superredskap att ha i din egen manikyrsamling. Med den kan du enkelt få dina nagelband på plats. Avsluta med lite genomskinligt topplack för en perfekt och välvårdad look.